Arean av en pyramid. Om vi börjar då fika upp de här sidoytorna på en pyramid, så ser vi att vi har en sån här triangelformad sidoyta för varje baskant. Basytan är ju en månghörning av något slag. Vi räknar oftast med trianglar och fyrhörningar, men det kan vara hur många sidor som helst i den månghörningen. Men för varje kant på den där månghörningen så finns det en triangel. Och tillsammans bildar då basytan och alla de här sidotrianglarna pyramidens area. Så om vi ska räkna nu arean av den här pyramiden, så behöver vi veta basytans mått, och det är nu en kvadrat med sidan 12 cm. Och sen är där höjden utritad i en av de här sidoytorna, och den höjden är då 15 cm. Vi behöver alltså veta basytan, den är 12 i kvadrat. Och så behöver vi veta de där sidoytorna. En sidoyta ser ut så här. Det är en triangel med basen 12 cm och höjden 15 cm. Triangelns area är alltså 12 gånger 15 dividerat med 2, vilket blir 90. Vi kan bra räkna ut det, för det blir jämnt och fint. Arean i det här fallet basytan. Plus, eller det är alltid basytan plus sidoytorna. De är då 4 den här gången. Så vi får att A är 12 kvadrat plus 4 gånger 90. Och det här blir ungefär 500. Det blir 504 för att vara exakt. Men vi ska ju avrunda till två gällande siffror. Så det här 500, så där är faktiskt den första nollan gällande. Så svaret är 500 kvadratcentimeter.